Och då tar vi oss in i den första halvleken där Daniel Niklasson får på en riktig praktträff. Och sedan Daniel Mendes som hade ett stolpskott just innan han gjorde den här kvitteringen. Och sedan matchens prestation, får vi nästan säga, Ayrton Ferselau. I den andra halvleken så var det lite grann, men framförallt Daniel Mendes återigen i ribban för en kvittering. Och det var väl i stort sett den enda gången som det blev missförstånd mellan mittlåset i Mjällby, Robin Cederberg och Patrik Rosengren. Nanne Bergstrand då, vad fick du för signaler med tanke på det dubbelbytet som du gjorde inför den andra halvleken? Ja, jag tycker väl att om fram till utvisningen så gör vi en bra andra halvlek och skapar en hel del situationer. Vi har ju två ramträffar förutom målet här, så det känns lite tungt som. Men vi förlorar på vår första halvlek, och framförallt så att vi hade alldeles för långt lag. Backlinjen var alldeles för långt djupt nere, så att det kostade oss den här matchen. Kan du se någonting som i alla fall var positivt första halvleken kontra den andra? Andra halvleken är mycket kvickare och vi får ju igång lite passningsspel och kan ju sågas igenom. Men däremot så får vi ju inte tillräckligt bra kvalitet på våra inlägg. Annars skulle vi nog kunna såra dem lite till. Men man fick ju se lite av, vad ska vi säga, när de är fullträna, så det är lite, vi fick se lite av höstens Kalmar FF, tror jag, i andra halvleken. Tackar för att du tog dig tid vid våran intervju mikrofonen i Bergström.